god dag. Have any of you heard from Candy? She hasn't paid. Oh, she's okay. Your boss is gonna be mad, huh? Så det passer. Lille bitte junkie. Det er sådan, at vi kan udsætte betalingen fra klinikken bare en enkelt dag. Jeg er bare mellemmand. Og jeg ved, at det er nogle kriminelle, der bare gerne vil have deres penge. Skal jeg gå til politiet? Jeg er politiet for fanden. Jeg ved, om det er trevligt med små anekdoter om borttappade horor. Du ska veta en sak, Kuster, att för oss är det väldigt viktigt att du förstår att man betalar i tid. Annars är du färdig. Men är det inte så? Har du så funnit hans mor? Hon ligger säkert och kikar stjärnor ett eller annat sted. Jag blir nöjd till att göra allt vad jag kan för att finna Candy. Alltså, är det inte något du kan göra? Jeg skal nok undersøge, hvad jeg kan om det firma. Det lover jeg. Så skal du den også lov mig og holde op med alle rundt og lade efterforskere. We know that you took the boy, and he has seen too much. But this is war. Man kender ikke andre mennesker. Ingen af dem, man elsker.